Klart. Ett. Två. Kör. Där framme då nummer ett, kassan Nova Rhyme. Snabbast från tillägg nummer sex, Advictoriam, som är ute efter ledningen. Tar den. Sedan är det nummer två, Jessica Sisu. Nummer fem, Seattle Muse, fyra Javis. Skjusar in och lucka till fyra Today's Pal. Men nu den första kurvan leder nummer sex, Advictoriam, före nummer ett, Casanova Rhyme. Sedan två, Jessica Sisu i andra spår, fem Seattle Muse. Sedan fyra Javis och sju Sarin och liten lucka till fyra Today's Pal. 500 meter runt 1.18 med nummer 6 Advictoriam i ledning. Före nummer 1 Casanova Rhyme. I andra spår 5 Seattle Muse. Har invändigt 2 Jessica Sisu i andra spår, sedan 7 Sarin. Sedan nummer 3 Javis och nummer 4 Today's Pal. 6 Advictoriam, längden före 1 Casanova Rhyme och 5 Seattle Muse. Sedan är det 2 Jessica Sisu, 7 Sarin, 3 Javis och nummer 4 Today's Pal. 1000 meter, drygt 1.18. Och vi börjar sista varvet med 6 Advictoriam i ledning, utvändigt 5 Seattle Muse, där bakom 1 Casanova Rhyme och 7 Sarin. Så det är 2 Jessica Sisu, 3 Javis och nummer 4 Today's Pal. Ut på sista bort och långsidan, oförändrat 6 Advictoriam och 5 Seattle Muse, före nummer 1 Casanova Rhyme och 7 Sarin. Avslutar ju 4 Today's Pal och 3 Javis. Hästarna ska strax in i den sista kurvan med 6 Advictoriam i ledning. Då kommer angrepp i tredje spår från nummer 7 Sarin med där bakom 3 Javis. Nummer 6 Advictoriam, nummer 5 Seattle Muse. Här kommer nummer 7 Sarin som följs av 3 Javis. Först in på upploppet kommer 6 Advictoriam. Lucka för 1 Casanova Rhyme då. Längre ut kommer 7 Sarin. 6 Advictoriam leder, 1 Casanova Rhyme och nummer 7 Sarin försöker. Men det är fortfarande 6 Advictoriam någon längd före nummer 1 Casanova Rhyme. Nummer 6 Advictoriam.